Tja allihopa, välkomna till avsnittet. Ett ny bil sagt, i dagens bil ska vi göra då? Bästa nya Dubble. Med tre olika smaker tror jag. Vad är det för smaker? Hallon, blåbär och päron. Hallon, blåbär och päron. Så vi sprätter upp den här. Ska vi se. Vi ska samla upp den här jäveln. Så. Så vi ska smaka på. Så ska vi se. En. Två. Tre. Sorter tar jag. Så. Vilket ska man börja med? Jag tror jag börjar med den som inte kommer vara godast. Det är blåbär. Tror jag. Jag är ganska svår för blåbär. Jag tar bara två. För jag har redan provat här om tidigare. Okej. Provar man. Nej. Blåbär. Men smakar typ. Alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. Det smakar typ mer choklad. Än blåbär. Ska jag säga. Hallon. Vad är för blåbärbetyg? Typ en tvåa. Alltså i själva blåbär. Alltså smaken av blåbär. Alltså den var ju god. Den går ju att äta men. Hallon då. Hallonen har mer smak. Mycket, mycket mer smak. Den här var god. I smakverk så så är jag en stark sjua på hallon. Sjua. Men det är ingen favorit hos mig i alla fall. Nu tar jag den sista. Jag vet att jag provar den här också på hallon, men det här är den godaste. Utan tvekan. Päron. Den smakar väldigt mycket päron. Oh ja. 10 av 10 i smak. Yep. Och godhet då. 10 av 10. Yes. Någonstans vi kommer avrunda den här videon. Yep. Och sånt där så att. Jag vet att ni vill ha en matlagningsvideo men vi ska väl försöka lösa det. Ja. Och sånt där så att. Ja. Det var egentligen allt för den här videon. Tryck på like, prenumerera. Så syns vi när vi syns. Nästa video som sagt så. Ni som inte hade mig på Snap. Hade mig på Snap och så kan jag skicka. Gå ner och Snap när ni hade mig. Hade mig. Så. Kring lite skyld in. Men han var riktigt god. Yes. Ta hand om er. Ni är bäst. Hej.